Jag vill bli en polis. Jag vill bli fotbollsspelare. Jobba på McDonalds. Jag ska jobba på sjukhus. Här jobbar vi väldigt grovmotoriskt. Vi jobbar med alla kroppens delar. Och när vi jobbar med alla kroppens delar så innebär det att vi också aktiverar flera delar av hjärnan. Och då har man också möjlighet att komma ihåg mycket bättre därför att det är större delar av hjärnan som är aktiverade. Jag spelar kanske gitarr, jag minns det lite så här. Då blir det så här liksom, när man hörde allting tillsammans, man bara, åh. Jag vaknar upp och börjar tänka. Är det några som är så viktiga? Man gör ljud för att framkalla känslor. Temat för lektionen idag var ljudet G. Det var sexåringar som vi jobbade med och där har vi lite tankat att jobba med den fonetiska utvecklingen. Sen finns det andra saker som vi jobbade med idag också, som att hitta ringen, att se varje person, att härma och att improvisera lite grann. Matematik är ett ämne som man har väldigt stor nytta av hela livet. Och det gäller då att redan från början få barnen att med hela kroppen lära sig matte, känna matte och bli väldigt bra på att ha en god förståelse för taluppfattningen och vad talen betyder. Man kan använda det här när man blir stor, för då kanske man får höga tal som man kanske ska räkna ut. Bornholmsmodellen, den innebär man arbetar mycket med rim och ramser, ljud, sammansatta ord. En glädje, alltid. De är alltid glada. Det allra roligaste med att jobba som lärare är ju faktiskt de här unga människorna som jag får träffa. När man jobbar med barn så känner man att man gör en väldigt viktig insats för framtiden. Jag skulle nog beskriva Myringe som en bra skola. Där alla hjärta för varandra och där lärarna finns för dem.